Vi säger att ett brott har begåtts. Sent på natten har någon blivit misshandlad och en polisanmälan har gjorts. Den rättsliga processen har precis snurrat igång och där kan man som brottsoffer lätt känna sig rätt vilsen. Och det är mot den bakgrunden brottsofferjouren finns. Det kan vara allt från vad händer nu, vad gör polisen, varför gör inte polisen någonting och man har mycket ilska etc. etc. Brottsofferjouren Marie-Louise. Brottsofferjouren bedrivs på ideell basis. Personalen är inte utbildade kuratorer, jurister eller psykologer men har den erfarenhet av rättsprocessen som behövs. Och sen i december förra året så hör det till rutinen att polisen ska fråga brottsoffren om de vill ha stöd och det har märkts. Ja, vår tillströmning har ju ökat med 30% om vi jämför med 2010. Och det är ju en markant ökning skulle jag vilja säga. Hjälpen riktas till offret själv, vittnen och till anhöriga. Och det är ofta att berätta vad som ska göras och hur. Det kan vara allt från att ta kontakt med försäkringsbolag, göra listor och säga att man har varit utsatt för ett inbrott med vad är det som saknas. Och det kan också vara att man har större problem, men då får vi ju lotsa in, till exempel ta kontakt med sin vårdcentral. Syftet är att offret så snart som möjligt ska känna att han eller hon tagit kontrollen över situationen igen. Så vi är med kan man säga från början till man får ett avslut.